tunga börsfall efter uppgifter om Israels attack mot Iran. Och idag inleds världens största val i Indien. Hej, välkomna till EFN Direkt. Det är fredag den 19 april. Stockholmsbörsen faller tungt efter Israels påstådda attack mot Iran under natten. Breda index är ner 1,3%. Ett fat bräntolja handlas för runt 86,5 dollar och en dollar kostar cirka 11 kronor. Ja, Israel ska ha attackerat Iran alltså med raketer under natten, uppger amerikanska tjänstemän till amerikanska medier. Tre explosioner rapporterades i närheten av en kärnreaktor och en flygbas. Israel har ännu inte tagit på sig attacken. Kina tvingar Apple att ta bort flera kommunikationsappar såsom WhatsApp och Signal i kinesiska App Store, rapporterar Wall Street Journal. Och Volvos aktie faller 4,5% efter att kinesiska Geely sålt alla sina B-aktier i bolaget till ett värde av drygt 14 miljoner kronor. Företaget behåller sina A-aktier och är fortfarande näst största ägare till inflytande. Det är fortfarande oklart vilka som köpt aktierna. Och ska vi nämna att nätbanken Avanza redovisar en vinst på runt 500 miljoner kronor. Det var över analytikernas förväntningar. Intäkterna stärktes av räntonettot som ökade med 17%. Aktien sjunker nära 1%. Och idag inleds även val i Indien som med runt 1 miljard röstberättigade personer blir världens största val. De flesta bedömare räknar med att nuvarande premiärminister Narendra Modi sitter kvar en tredje mandatperiod. Det säger Cecilia Oskarsson, chef på Business Swedens kontor i Indien. Jag och väldigt många med mig är helt övertygade om att Modi och hans parti BJP kommer att gå mot en jordskredsseger i årets val i Indien som nu precis startar och pågår under 6 veckor. Indien benämns ju ofta som världens största demokrati, men oppositionen varnar ju bland annat för att Modi står för ett mer auktoritärt styre. Hur ser du på den kritiken? Jo, men så är det. Jag menar, Indien är i form av att frihet att välja och välja sin ledare definitivt en demokrati. Däremot så ser vi ju och har sett under en tid inskränkningar i framförallt yttrande och pressfriheten. Modi står ju också väldigt mycket för hindunationalism. Och det här kommer ju och har förändrat Indien ganska mycket under senare tid, framförallt då för minoritetsgrupper. Vad finns det för ekonomiska risker med ett mer auktoritärt styre? Modi har ju drivit Make in India som han införde redan 2014. Och Make in India betyder ju att bolag, internationella bolag tvingas tillverka i Indien om de ska kunna sälja i Indien i varierande mån och beroende på vem som är slutkunden. Det här är ju ett extremt protektionistiskt tänkande som finns till bland annat för att se till att den inhemska befolkningen får arbetstillfällen men även för tekniköverföring. Och på samma sätt så ser vi ju att policies och regler och kvalitetsstandarder hålls väldigt interna i Indien. Och det finns ju standarder i Indien som inte följer de globala standarderna. Och det här är ju sådana utmaningar som utländska företag kommer fortsätta att se under Modis då mer kanske auktoritära styre. Och en längre version av den intervjun hittar ni på vår sajt efn.se. Nu säger jag välkommen till Gunnar Pålsson, fondförvaltare på Carnegie Fonder. Tack så mycket. Vi ska ju prata om Indien också, men tänkte först höra dina tankar om nattens attack. Vad får det här för konsekvenser för finansmarknaden? Ja, börserna faller på bred front idag, även i Asien. Du sa att Stockholm var ner 1,5%. Det var inte fullt så dramatiskt som man kanske skulle vänta sig. Tokyo var ner 2,5% och
Taiwan föll kraftigt, men det var för att TSMC kom med en rapport som såg som svag igår. Det var ner 6,5%. Så det handlar mer om att halvledarrelaterade bolag säljer av. Så det hade inte så mycket med Iran och Israel att göra. Så att, men sen får man väl titta på oljepriset. Det är ju fortfarande under 90 dollar, så det verkar inte vara någon större reaktion på råvarumarknaden än då. Och mycket hänger väl på hur Iran väljer att svara på det här. Så att det känns som att man befinner sig i en upptrappningsfas. Men Indien då? Idag sätter valet igång där. Många verkar tro på ett omval av Modi, som sagt. Vad skulle det innebära för reformer? Alltså, Modi har ju styrt Indien nu i 10 år med sitt parti BJP, som mycket riktigt är ett hindu-nationalistiskt parti. Och det finns en synpunkt på det, självklart. Men han har varit väldigt framgångsrik om man tittar på hur ekonomin har utvecklats. Tidigare så växte indisk ekonomi bara med 3-4%. Och under kongresspartiet, alltså Gandhis kongresspartis styre då, som var 10 år, så var väldigt, ekonomin gick svagare. Men man hade också stora problem med korruptionsskandaler, bland annat inom telekomindustrin då. Så att det fanns ett stort missnöje med tidigare regim. Och Modi, under Modis tid vid makten, så har han genomfört stora reformer som har lyft och skapat förutsättningar för tillväxt. Tittar man lite längre framöver, så är han ju inte färdig, utan nu var jag i Indien för en månad sedan och talade med folk. Och det finns tre reformer som ligger på ritbordet. Den första är en avreglering av kraftdistribution i Indien. Att kunna privatisera elkraftdistributionen sista milen, så att säga, mot konsument. Och det är helt nödvändigt för att kunna få till stånd nödvändiga investeringar i nätverket. Den andra reformen handlar om arbetsmarknaden. Att göra det lättare för småbolag att växa. Och det har med skattesystemet att göra. Den tredje handlar om att det ska bli lättare att etablera ny produktion i Indien. Och det handlar framförallt om marktillgång. Som det är nu, så äger staten mycket mark. Och vill man köpa mark från privata ägare, så måste man betala 4 gånger marknadspriset. Så att det är en väldigt långsam process att skaffa mark. De tre ligger först i pipen. Men vi ser ju flera auktoritära styren på uppgång här i världen. Vi hörde Cecilia Oskarsson på Business Sweden för en liten stund sen då, som tog upp Modis initiativ Make in India. Hur påverkar det? Finns det inte en risk att man gör sig lite för beroende? Att västvärlden gör sig för beroende? Ja, västvärlden är ju redan väldigt beroende av Kina, till exempel. Så jag tror att många globala företag ser Indien som en diversifiering från sitt beroende av försörjningskedjor från Kina. Speciellt med tanke på att Kina har ju, och USA har ju ett handelskrig sedan 2018, som Donald Trump drog igång när han var president, men som Biden-administrationen har jobbat vidare på. Och det har blivit ännu striktare regler, bland annat av export av halvledare till Kina. Så att, Indien tvärtom har ju väldigt goda relationer med USA. Och USA är ju mån av att ha en vän i ett stort land i Asien. Så att Indien har ju inget handelskrig med USA, och det är en stor fördel. Sen kan man ju konstatera att även om Modi har plan att Make in India, jag tror det var 2025 han satte som mål från början då, så ligger man ju långt efter Kina när det gäller just tillverkningsindustrin. Traditionellt har man ju varit duktiga på tjänsteexport och IT-service och så lite offshoring av läkemedelsproduktion på licens. Men det man vill göra nu, och det är ju en ambitiös satsning, det är att just bygga mer förädlingsvärde inom industrin och tillverkning av produkter för export i Indien. Så det är klart att det finns synpunkter på det. Men jag ser ju, som jag förvaltar en Indienfond, så ser jag ju här från indisk synvinkel, och ja, kanske inte så mycket från hur svensk industri ser på det. Så det är olika angreppssätt då. Men du har ju, som sagt, du har erfarenhet av att jobba med tillväxtmarknader tidigare. Kina också. Går det att dra någon parallell av hur utvecklingen sett ut där och vad vi kan vänta oss av Indien framöver? Kina och Indien är två väldigt olika djur. Indien är elefanten och Kina är draken. Den ena är en demokrati, den andra en diktatur. Jag brukar säga numera att historien har en förmåga att upprepa sig. Och Kina är ju där Japan var för 30 år sedan, med en stor finanskris, fastighetskris och skuldkris. Det kommer att ta om 10 år att reda ut. Indien är där Kina var för 20 år sedan. Inte som en perfekt kopia, men i termer av tillväxtpotential. Så jag har en väldigt positiv syn på Indien de kommande 5-10 åren. Det kommer hända väldigt mycket saker där. Sen kan man ju ha synpunkter på hur landet styrs. Men jag måste ändå säga, ur ekonomiskt perspektiv, om man tittar på hur börsen har gått, så har Modi varit väldigt framgångsrik. Han driver en liberal reformpolitik för ekonomin. Han är för tillväxt, han vill skapa arbetstillfällen. Han har lyft 400 miljoner indier ur fattigdom under den här perioden. Så att han är populär även i
fattigare provinser. Tar du Uttar Pradesh i nordöstra eller norra Indien. Där bor det 250 miljoner människor. Även där är han populär. Han vann det delstatsvalet förra gången. Så att det finns ju självklart alltid kritiker. Det går inte att komma ifrån. Men till sist, Modi har ju som mål att Indien ska bli ett utvecklat land 2047. Hur ser du på det målet? Då måste man ju växa rejält mycket snabbare än vad man gör nu. Kommer man klara det? Jag läste någonstans att för att nå det målet så måste man växa, fortsätta växa i den här takten man har nu. Drygt 7-8% i BNP. 10-11 har jag hört. Förlåt? 10-11 procent. Ja, det beror på hur man räknar. Men alltså, man måste växa väldigt snabbt även i framtiden. Och Indien, före pandemin så var man i en svacka, då växte ekonomin med 3-4%. Så att det har ju hänt saker. Och det som har hänt är ju att Modi har genomfört 3 stora reformer, på kort tid dubblat skatteintäkterna för att locka utländska direktinvesteringar och få etablering av utländsk produktion. Man förhandlar med Tesla om att bygga elbilar, bara för att ta ett exempel. Och Samsung och Apple är redan där. Men för att få dem så måste man ha en fungerande infrastruktur för att kunna transportera varor. Och det är det han vill bygga nu. Det är det som driver tillväxten idag. Ja. Vi får fortsätta vid annat tillfälle, för vi måste tyvärr avrunda. Stort tack för att du kom hit, Göran Påsson. Tack så mycket. Det var allt från EFN Direkt. Om en liten stund är det dags för Börslunch, som idag ska handla om småbolag som är på väg att rapportera. Tack för att ni tittade.